Välkomna till studion, för mitt i all politik och allt som händer så är det ju så att nöjesvärlden inte tar paus, och därför har jag fått hit Elinor Svensson. Varmt välkommen. Tack, snälla. Det finns faktiskt lite kändisar som också, eller ganska många kändisar som tycker till om politiken. Och sen har vi ju faktiskt en nyhet idag där YouTubes Bono har gjort Hitlerhälsningar och skrikit Jimmy Åkesson och lite mer faktiskt. Och här fick vi upp en bild på han, och filmen som sprids på YouTube kan ni kolla på expressen.se/noje. Men det var faktiskt inte det jag hade tänkt prata om. Nej, det är ju lite annat som händer i nöjesvärlden, va? Absolut, nöjesvärlden står inte still. Och jag tar fram de här. Nu var det inte alla här, men jag får väl ta fram den här lite ledsna. För ikväll på trean så är det Lyxfällan som varje vecka. Och det blir såna här miner. Det är Josefin, 25, som har skulder på över 1 miljon kronor. Och hon får i ansiktet när de har den här budgettavlan att hon lägger 6 800 kronor på läsk. Hon lägger över 28 000 kronor på onlinepizza, hamburgare, cigaretter och alkohol. Och 56 000 på smink. Det är ganska bra jobbat på ett år. Ja, det har varit mycket i månaden. Det är sjukt mycket, och jag tänker att vi ska kika lite på hur det ser ut då. Spoilervarning. Tänk så här att du skulle ta och räkna ihop den här totala summan. 9, 8, 8, 9, 7. Jajamän. 79 100 går du back varje månad. Glöm inte att andas. Jag fattar inte vad jag har gjort med mig själv eller mitt barn. Det är sant att jag sitter. Det känns så jävla hopplöst. Det känns bara som att det inte kommer att lösa. Det som händer är att jag bryter ihop totalt. Jag känner bara sån ångest och mår så riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Jag känner bara att jag orkar inte. Det här kommer aldrig gå att lösa. Det är så här, Josefin, det är liksom inget alternativ att ge upp. Du måste helt enkelt göra det som du har behövt för. Att facea sanningen, och det här är sanningen. Den kommer göra ont. Men du måste se den, du måste förstå den, tror jag, för att kunna ta första steget. Vi är här för att se till att du kommer in på rätt väg. Ja, det här var ingen munter start, Elinor. Det var väldigt sorgligt där. Ja. Ledsam musik och tårar. Ja, men verkligen. Jag tar fram lilla hjärtat till Josefin, stackaren. Ja, hoppas hon får ordning på den här budgeten. Verkligen. Spola kröken och fimpar ciggen. Ja, men exakt. Jag ska inte avslöja om de lyckas lösa den här budgettavlan. Får man se på TV3, va? Exakt. Och apropå TV3, det händer grejer även ikväll. Efter Lyxfällan så är det dags för... Hollywoodfruar, ja, kanske? Ja, exakt! Superspännande, man kan ju klicka in på de andra kanalerna också, såklart. Men jag måste ju fånga upp det här underbara som händer på TV3 just nu. Anna Anka är tillbaka, det var ju premiär förra veckan. Och då träffade jag också henne, och för den som har missat det så tänkte jag att vi ska höra lite och se lite hur det lät när hon själv berättade om programmet. Men du, en ny säsong av Hollywoodfruar. Jag har faktiskt tjuvkikat på det första avsnittet. Ja, men jag satt med hakan här nere. Wow! Berätta! Det är underhållning, kan man säga. Och det är din show, säger du. Berätta för den som inte vet. Ja, jag tyckte att det var dags för att jag skulle komma tillbaka. Och just för att jag skulle ta in energi, göra ett nytt koncept av det och få tittarna att få vara en del av showen. Och det är det jag tror jag har lyckats med. Du såg ju lite tidigare Hollywoodfruar och sådär. Yeah. Vill du berätta lite kort? Jag ska inte säga att jag har sågat dem, utan bara jag ser det här som min bebis. Och jag vet att folk inte gillar när jag säger det. Jag skapar Hollywoodfruarna, det kan ingen ta ifrån mig. Och jag är här och försöker plocka upp pusselbitarna som de faktiskt tog sönder. Och det är inte som jag har hittat på, utan det är tittarna som har klagat i många, många år. Skrivit brev till mig, äntligen är du tillbaka. Vi har inte tittat på showen på flera år för att du inte varit med. Det har varit tråkigt, det har varit detta. Så jag repeterar bara vad tittarna har sagt till mig. Men så egentligen tycker du att det har varit en bra show? Nej, absolut inte. Jag håller med tittarna, det har varit skit.
Men nu är det dags att det steppar upp igen, menar Anna-Anka. Ja, men absolut. Och alltså, jag måste nog vara lite beredd på att hålla med henne. För nu så säger jag spoilervarning igen. Och jag vet inte vilka jag ska... Jag tar väl fram den här, tror jag, när vi ska kika på en del av kvällens avsnitt. Idag kan du få en award för vad som helst, ju. Så det betyder ingenting. Yes! Du tror att det är så jävla viktigt. Nej, men det är väl ingen som har sagt själva att det är så grejen är ju inte viktig, men det är viktigt att folket... Men det gör det ju viktigt ju, för det är... Jag lovar att du kommer aldrig att vinna någonting. Jag kommer vinna större pris än nej. Det. För det var bara en liten skit-tv-grej, Maria. Det är inget real award du har fått. Yes, it is! Det var det. Nej, du ska hämta den. Nej, men det är som de bara hittat på. Nej. Det är inget seriöst, ingenting. Yes, vet du vad, Anna? Det är Sveriges bästa, då har de Sveriges bästa reklam. Ja, filmer. Men vem är det som har tagit fram det då? Men det är smått att sitta och förminska Marias bild. Jag förminskar inte när jag bara säger. Nej, men det är så litet liksom. Men jag ska hämta priset, så drar jag upp det så här. Nej, men jag fattar inte varför det är så viktigt för dig, Anna, att förminska Marias bild. Ja, det gör jag inte. Stolt och berättar och vi andra säger grattis Maria, vad kul för dig. Det är inte att förminska någon. Det är det väl. Men du, släpp det nu, för du har suttit och repeterat samma skit om och om igen. Det är jävla tråkigt att höra det, precis, så du har inget annat att säga. Vad tycker du är speciellt? Som du har gjort, som har varit så speciellt. Ja, you're the showen to a f***ing diamond. Ja, comebackande Anna-Anka är inte rädd för konflikter. Nej, det blir otroligt spännande. Är ni lika där, Elinor, du och Anna? Att jag gillar konflikter? Ja. Jag är nog lite mer konflikträdd, tror jag. Det kanske är kul att se på. Men jag vill inte vara inblandad, herregud. Då nej, det är klokt. Jag gömmer mig bakom ett hjärta i så fall. Ja, kommer det bli några mer såna dramatiska konflikter i de sakerna vi ska gå vidare med? Ja, men du har väl stenkoll på vad som händer efter Lyxfällan, Hollywoodfruar och sen kommer... Det vet du. Paradise Hotel. Ja. Du har stenkoll. Ja, kantablon. Ja, exakt. Ja, konflikter som alltid i Paradise Hotel. Det är Egypten vecka. Och jag tänker vi ska kika lite på vem som dök upp i programmet igår. En tjej och fyra killar. Det, alltså, det är ju bara killar det här. Det snoppar överallt liksom. Vad fan, det är helt sjukt. Jag heter Bettina. Jag var med här 2016. Jag är jäkligt glad och positiv, så vi kommer ha skitkul. I'm gonna do you wrong. Don't waste your love for me. Guess who's back? Trust me. Paris Hotel 2016. Så fucking kul. Och då åkte jag ut 2 dagar innan finalen, så jag vann tyvärr inte. Men nu är jag ju så jävla revanschsugen och nu är jag fan här för att vinna. Alltså jag är jävligt snäll och jag vill liksom inte vara taskig mot folk. Men det är ju ett spel och jag vill vinna, så behöver jag sticka kniven någon, då gör jag det gärna. Det ni ser här nu, det är Bettina 2.0. Lite fräschare, lite snyggare och lite tuffare. Jag tar inte skit från någon. Bettina gör comeback alltså. Ja. Gör hon lika mycket för programmet som Anna-Anka gör för Hollywoodfruar? Ja, men hon är underbar. Alla minns väl hennes det här underbara skrattet. Det blev ju viralt världen över. Okay. På riktigt. Över, jag vet inte hur många miljoner som har sett klippet på YouTube. Har man inte sett det, som jag vet. Du får visa det för mig sen. Ja, okej. Okay. Så får vi spana in det. Men Paradise Hotel på 3:an via Free, allt vad som finns. En helt annan grej. Nu släpper vi 3:an. Det är ju också saker på andra kanaler, Idol och så vidare. Superspännande det också ikväll, ska sägas. Men unga Astrid, som har premiär på fredag, hade ju en gala premiär i veckan. Super, super hyllad film av många. Men också lite kritiserad av Astrids dotter själv. Hon tycker att filmen fokuserar lite för mycket på Astrid Lindgrens privatliv. Regissören menar att det är ingenting som är med som inte redan har varit ute. Och för den som inte har tjuvkikat på trailern, så tänker jag att vi ska göra det nu. Hej Astrid. Barnen i dina böcker kan klara mycket, tycker jag. Pippi kan klara att leva utan mamma och pappa. Sådan vill jag också vara. Och Herren sade, ropet från Sodom och Gomorra är stort. God morgon, sockerdricka! Jag mötte Reino Blomberg. Han skulle behöva en volontär och han skulle gärna vilja träffa dig, Astrid. Tidning. Papper. Nyheter. Frihet.
fram i alldeles lagom fart för att man skulle kunna njuta av den vackra småländska naturen. Du är lysande. Skin lite på mig. Vi lever av kyrkans jord. Ingen får veta det här. Min mage börjar växa. Jag kommer inte kunna visa mig någonstans. Klara det här. Kom, du ska nå ditt rum. Säger du att jag ska lämna mitt barn? Du går hem till din sjuka pojke och kommer inte tillbaka förrän han är frisk. Det är björnbär. Kan man äta? Tanska bärkärlig. Mässa kärlig. Kära Astrid, du skriver ofta om döden, men man får ändå lust att leva när man läser om det i dina böcker. Man vill bara leva. Ja, det där ser ju riktigt spännande ut, Elinor. Man vill inte missa den här filmen, va? Absolut inte, herregud. Även om regissören säger att allt har varit ute, det är ju inte den bästa saken för att hypa en ny film. Här kommer ingen nytt, det är bara gammalt. Nej, alltså, kanske inte riktigt så hon uttrycker sig. Hon säger att... den avslöjar inte något som inte är ute. Ah, men det kanske var exakt vad hon sa. Ja, men det kan vara bra ändå. Jag tror absolut. Jag har längtat efter en film om henne, Astrid Lindgren. När får vi se den här då? På fredag. Mm, premiär på fredag. Precis. Hade galapremiär i veckan så man inte blandar ihop det där. Utan premiär för oss vanliga människor är på fredag. Just det. Om du räknas dit då, eller vad det är frågan. Absolut, det gör jag. Ja, du var inne på Idol lite innan. Mm. Där håller man väl på att sålla och gallra fortfarande? Ja, men verkligen. Det har ju riktats lite kritik mot Idol för att de har varit lite hårda, gått på lite fel saker, tycker många. Det var en klädsel i förra veckan som kritiserades av Idol-juryn som det är många som inte håller med om på sociala medier, att det är någonting som de ska lägga sig i. Vi får se hur det fortsätter. Jag vet ju, så jag vågar inte prata om det för mycket så att jag inte råkar avslöja något. Men det börjar bli dags. Snart är det dags för fredagsfinaler också. Superspännande det. Ja. Du, Elinor, vi tar väl och tackar där. Mm, tack snälla. Alltid lika trevligt att ha dig här. Trevligt att få. Fortsätt att följa Elinor och vår nöjesbevakning på sajten expressen.se/noje.